Att Tack. googla eller inte googla, ja, det är inte frågan nu utan det är snarare <laughs> vad vi googlade. Vi ja, googlar ganska mycket. Där ja, Det handlet. gör vi verkligen. Vi tänkte avhandla trenderna nu och det gör vi tillsammans med Andrea Louis Åkerman som är kommunikationsansvarig på Google Sverige. God morgon! God morgon! Ja, vi drar väl igång direkt och vi börjar med vad vi sökte på mest när vi var intresserade av personer. Mm. Här har vi plats 10 till, till ja, Precis, det här årets mest sökta personer, förlåt mig. Vi hamnar fel direkt. Så. Exakt. Det här är de mest sökta på under året. Och Här ser vi alltså en del stora profiler som bland annat gått bort under året. Vi ser Meghan Markle på fyran där, som gifte sig med prins Harry i våras. Det. det är en liten mix av artister och olika människor som har gjort ett avtryck. Ja, men många kända namn, men, men Dante där reagerar man ju lite på. Hur kommer det sig att... Eller ja. Berätta. Ja, om man, om man tar det ett steg längre och tittar på när det här trendade så var det här i november, då den här tolvåriga pojken, Dante i Falkenberg var försvunnen och då jättetragiskt hittades avliden. Mm. Och det rörde ju hela svenska folket och jag tror det var Missing Peoples största sökinsats mm. någonsin. Ja. Så det berörde väldigt många och blev väldigt sökt på. Mm. Vi kollar på första platsen. Avicii. Ah. Avicii, ah. såklart. Eh, en av Sveriges absolut största exporter genom tiderna. Eh, och här ser vi att människor har sökt på allt ifrån eh, sökningar kring Aviciis liv, hans karriär, folk som har frågat vem som sjöng hans låtar eller gått in för att titta på hans dokumentär. Eh, otroligt stort sökintresse generellt över årets listor som vi nu presenterar här idag. Mm. Ja, sorgligt på något sätt. Eh, vi går vidare med nästa kategori. Då som är sökta hur. Precis, och på årets hurlista så ser Kosta. vi verkligen att det svenska valet dominerar. Vi ser dels de mer praktiska frågorna, som hur, hur går det i valet? Hur länge är vallokalerna öppna? Hur många röstade? Etc. Hur många dagar har en roligt. <laughs> vad som är lite roligt med just de här slags saksträngarna. de är återkommande år efter år. Hur ja, roligt, Vi lär oss inte med andra ord. Nej. <laughs> Men man kan tänka sig att de, här, att de här kanske är med på något stort quiz på någon annan ah, plats, ja. så folk vänder sig till Google på få ta reda på vad det faktiskt är för svar. Ja. Och det här är då första platsen. Hur röstar man? Ja, precis. Och söker vi på den här söksträngen så tas man ju till ja, valmyndigheten, en del artiklar som pratar om ja, hur gör man om man ska utlandsrösta, hur förtidsröstar man? Så bara får de här alternativen in en kunskapsrelaterad Det är ändå skönt att demokratin på något sätt är högst upp. Verkligen. Ja, Vi går vidare till topplistan där sökningen inleds med ordet eh, varför? varför? Yes, precis. Eh, här har vi ju en, en rad olika eh, varianter på sökningar. Vi har ju Nummer nio här som faktiskt är lite rolig. Varför så, är O'boy slut? Eh, men alltså, de här årets söktrender de reflekterar och återspeglar stora nyhetshändelser. Ja, för det, var var det var att det skulle sluta tillverkas. Precis, I augusti-september ja. var det ju något tekniskt problem med O'boys fabriker. Så Oboj tog ju slut. Eh, och Folk, folk sålde O'boy på Blocket för tusentals kronor. Ja. helt absurd. Ja. Men och. även här då så kommer Avicii in på första plats. Ja, Avicii ser vi generellt toppar många av de här listorna. Mm. Det är folk som går in och, och söker på honom och, och hyllar hans liv eller vill lära sig mer om honom på olika sätt. Eh, när, när nyheten först slog oss här i Sverige och även utomlands att han, han gått bort så var det ju naturligt många som undrade vad det var mm. som hade hänt med den här folkkära djn och musikproducenten. Mm. Ja, vi går vidare. Eh, årets mest sökta vad och plats två, till och med tio då. Mm. Ja, och även där Avicii högt där. Precis. På plats nummer tio här, vi pratade nyss om den, det är då Vad är GDPR? Mm. General Data Protection Regulation, som ju var den här personuppgiftslagen på alla släppar i våras. att, det var föl att följa samtiden så <laughs> är det Jaha. verkligen så. Ja, men precis. Det var företagen som googlade sig fram för att säkerställa att man var i linje med den nya personuppgiftslagen. Det var konsumenter som fick massvis av mejl och information kring GDPR och och inte liksom, hade en aning om vad, vad är det här, är det här? <laughs> och vad innebär. Det, Så det, det såg vi väldigt populärt. Det florerade många sociala medier. Ja. Ja. Även här har vi valet Vad ja. ska jag rösta på? Ja, precis. Ja. Vi ser även att valkompassen var att söka på olika slags valkompasser var väldigt populärt i år. Så den här toppar ju årets vadlista. Vad ska jag rösta på? Folk som letar efter, efter en hjälpande hand eller en guidande vägledning till vad man ska rösta på. Bland annat har vi olika klipp på Marcus Oscarsson där han står och pratar om <laughs> ja, valet som man, som man tas till ja. om man söker. Ja, kul! Mm. Ja, verkligen. Ska vi till den viktigaste kategorin? Kanske den vi sökte allra mest på? Precis. Det här är Kom. vår övergripande ja. lista över de mest sökta på under ja. året. Har vi julkalendern, ja, Här har vi en del stora sporthändelser. Vi har då såväl uppstickare som ja. på plats nummer ja. sju, Albin Lee som ju var med i årets Så mycket bättre. Han ja. blev väldigt hyllad Men här spelar min favoritvals eh, av Louise Hofsten. den här covern som blir blev väldigt sökt ja. på. Mm. Och den stora vinnaren, då, vem blev det? Ja, det är ju såklart VM. <går> <går> Redan förra året så började vi se mycket sökningar kring kvalmatcherna. Så det var inte ja, en, det. En, en stor förvåning att det var fotbolls-VM-herrarna i Moskva som <går> tog hem i år. Okay. Ja. ja, det säger ju en del om vår samtiden då, André, eller hur? Ja, men precis. Ja, det om är du det. kort får säga framtiden, vad tror du vi kommer söka på mest nästa år? Ja, men eh, någonting som var lite kul förra året hade vi den här fidget-spinnen. Mm. Eh, yes. Året före dess var det Pokémon Go. Mm. Så vem vet, kanske blir spel nästa år. Vi har även dam-VM, mm. fotbolls-VM, mm. mm. i nästa år. Så det kanske blir en stor trendande sökning. Vi får väl se. Ja, vi får Spännande, se. Spännande mm. var det i alla fall. Tack snälla mm. för att du kom in.